Vår lärare i mellanstadiet, vi kallade honom magistern, var en bestämd man. Han gillade musik och vi sjöng nästan varje dag. Om vi hade hört en låt som vi gillade så sjöng vi den för honom och han bara spelade den på direkten. Jag var alltid så imponerad av att han bara fixade det. Under många år jobbade jag inom hotell och restaurang och jag älskade verkligen branschen. Vid 27 års ålder så började jag fundera på att skaffa familj och bekvämare arbetstider lockade. Att vara yrkeslärare är oerhört varierande. Läsåret går i cykler och arbetsuppgifterna varierar beroende på elevernas arbetsplatsperioder och kursernas upplägg. Det bästa med att ha skolan som arbetsplats är att få träffa unga människor och känna deras framtidstro. Via mitt arbete är jag engagerad i yrkestävlingar, både nationellt och internationellt. Tävlingarna skapar stolthet för medverkande skolor och elever. Det går inte att föra vidare kunskap bara så där. Det jag kan bidra med är att inspirera och motivera unga människor att vilja lära sig mer.